Är jag intill döden trött? Shh, hon sover. Madame är död och liggar blek i sängen. Nej, hon sover. Vet du, hon ville äga ett rike. En gång ett rike ägde jag eja. Honung och mjölk i det landet flöt. Jo visst, men hon var ett barn då. Är jag intill döden trött, mycket trött och ledsen? Hon blev aldrig för trött för att teckna och skriva poesi. Aldrig. Här går man tyst och tyst på dörren man kläntar. Därutöver står vinterns vita dimma i detta sjukrum, timma efter timma. Den som mig käraste är på jorden väntar. Jag vet, i salen där ute någon sitter. Han bidar också blek och mörk och stillsam. Jag känner dig, fast det är din dräkt är vilsam. Men namnet ditt jag icke nämna gitter. Finns ingen nåd, åh Gud, du som har makten och låt. Låt den som är mig kärast leva. Och jag ska skänka allt vad du begär. Hör uret knäppar den samma takten. I vinterdimman finns det inget reva. Och döden bidrar den som jag har kär. Nu tigar nattluften vårlig och klar. Om gryningen varslar han redan. Men allra överst på himlen far en bleklagt man i nedan. Madame är död och ligger blek i sängen. En gång ett rike ägde jag eja, honung och mjölk i det landet flöt. Madame är död och ligger blek i sängen och ser så gruftligt trött och liten ut. Madame är död och skådespelet slut och scenen dold av dessa sängomhängen. Jag såg ju henne aldrig sova sött, så henne endast vaken le och tala. Nu vet jag att hon dolde det fatala, att hon var innerst gammal, hård och trött. Hon var en näpen road flicka som fick av livets alla trycker rycka, tills livet blev en kamp och ej en lek. Hon blev så ensam, så med ögon kalla och trodde ingen och jag svek som alla. Mabel Dam som nu är död och blek. Min nattlampa svek rykte i kran och jag vred mig fridlös och vaken. Jag var som öknens pelikan och en ensam fågel på taken. Madame är död, inte ännu. Jag hör henne andas in och ut. På sin skuldra han tog mig och med ett brus sina väldiga vingar hon spände. Och så flog vi allt högre i månens ljus. Men sen har jag glömt vad som hände. Sov gott, madame. Sov gott.